tillbaka till en ny vlogg. Idag är det faktiskt snö på riktigt. Alltså det blir en sån stor skillnad. Alltså när det har kommit snö och solen är uppe. Alltså ljuset reflekterar så jävla mycket. Alltså det är en sån stor skillnad. Det är liksom inte grått och tråkigt utan liksom fint. Jag hoppas verkligen att alltså så här att det håller i sig, att det är minusgrader så snön lägger sig, men jag tror inte det. Det ska vara plusgrader nu, ja, typ hela tiden. Det är bara på natten det är minusgrader, vilket betyder att det blir typ så här snöblandat regn, äckligt, slaskigt. Vi har en liten tråkig situation i brödet. Det är bara två brödskivor kvar. Vi ska handla imorgon. Jag hade velat ha två mackor. Nu får det bli en. Jag ska visserligen gå till ICA sen. Men jag orkar inte handla något bröd. Kolla så mysigt det ser ut. Med allt julpyntet. Jag blev jättenöjd med julpyntet här i fönstret. Tycker det ser jättefint ut. Åh nej, mina ben har somnat. Kolla så söta. Jag ska faktiskt ta och gå på en liten promenad och sen på vägen hem så ska jag gå in om ICA och hämta mitt paket. Alltså jag såg den sötaste hunden nu. Liten valp. Som bara rullar runt i snön. Så jävla söt. Det är inget jättespännande med mitt paket. Varför kunde inte denna få lov att komma till min brevlåda? Jag har handlat på Amazon. För första gången. Den enda anledningen till att jag handlade den här. Det var för att den här var jättemycket billigare på Amazon än på alla andra ställen. Annars så tycker jag mest att det är en väldigt stor flopp. Men jag har köpt ett minneskort. Mina minneskort fungerar typ inte till den här kameran. Alltså de funkar. Jag vloggar ju lite med den här också. Funkar jättebra till den. Till den nya kameran. Som jag köpte med Selma. Nu ser man ju ingenting. Den jag köpte och lämnade tillbaka. Funkade också till den, men det funkar typ inte den här kameran. Och de har funkat en gång i tiden. Så nu så ska jag testa och se om det går med ett nytt minneskort. Men jag misstänker ju att det är något fel med kameran. Men ja, den här hade 256 gigabyte. Det är ju skitbra. Jag har bara 32 gigabyte på det jag använder nu. Men jag... Alltså jag handlar aldrig på faktura. Men jag gjorde faktiskt det nu när jag handlar här. För alltså jag litar fan inte på Amazon. Alltså det är lite så här oklart om man handlar av dem. Eller om man handlar av typ privatpersoner. Det är därför jag inte gillar det. Och man kunde bara betala med kort. Det kändes inte så säkert att ge ut kortuppgifterna. Så jag tog på faktura. Så nu måste jag bara komma ihåg att jag ska betala den fakturan också. Jag måste kolla igenom min att göra-lista idag för jag har ingen koll. Putsa fönsterna, planera mat, rensa kylskåp, hämta paket. Så jag tänker att vi kanske kan rensa kylskåpet. Vi ska handla imorgon. Så det är ganska skönt att ha det fräscht och sånt här. Och sen så har vi ganska mycket i kylskåpet nu som är så här behövs slängas. Och det är ganska stökigt. Hela ordningen är helt borta. Som ni kan se, här är ingen större ordning. Och så, där ligger typ kaksmulor. Och vi har så här
gammal sallad där. Det behövs en genomgång av allting och slängas lite saker. And I'm still hanging round in a house that's filled with lights, walking through a midnight wonderland. The wise man keeping watch, now it's midnight, and though it's cold outside, we're staying warm. And the star will always shine, it's the season for all time. Walking in our... Nu så behöver jag bara diska av alla de här grejerna innan jag sätter in dem igen. Alltså sådana här är ju helt värdelösa. Jag fattar inte varför man har dessa. Det är ju mycket lättare med sådana som bara är typ en glasskiva eller en plastskiva. Det går heller liksom inte att ställa saker ordentligt för de blir helt så här vingliga. Nu ska vi faktiskt ta och äta lunch. Jag är skithungrig. Vi har lite så här rester som vi har slängt ihop bara. Jag ska faktiskt ta och putsa fönsterna. Inte alla, inte i köket, men de flesta, för att där är massor med så här nosmärken för att mesarna sitter och trycker dem mot fönstret. Alltså jag tog lite här på balkongen också. Men jag vet inte riktigt hur man ska göra här. Hur fan ska man putsa utsidan? Alltså de här går ju ihop när man öppnar dem. Så jag vet inte riktigt hur man ska kunna putsa dem. Och här når man ju liksom inte. Jag ska tvätta lite sådana här städgrejer. Jag har så här moppen, mikrofiberdukar, lite svampar, vettigstuk. Som jag kör i 60 grader. Nu ska vi ta bussen in till stan för att vi ska fika. Och vi skulle egentligen fika på, vad heter det? Falmans. Ja, Falmans. Men de hade stängt. Så nu ska vi se om vi hittar något annat kul som vi kan testa. Och så ska vi kolla på juldekorationerna. Vår buss kom inte och sen så kom den på en annan gata. För att det var något, alltså det hade hänt någonting i rondellen med oss. Någon trafikolycka eller någonting. Så vi fick springa igenom buskarna och hoppa på och sen så sket han i en station. Han kunde inte köra då. Äventyr att åka buss. Oh,
går vi bara runt och kollar på alla ljusen. All the houses. Kolla, där är den isbjörnen. Oh, vad fin. Icebergs. Så vi ska gå till Sundstorget. Och det är där är skridskobana också. Och jag har ju hämtat mina skridskor. Så jag kanske kan åka där. Så här är granjävlen. Nu måste vi ta bussen hem för Sebbe är bajsnödig. Det var så himla kallt ute. Och jag glömde ta på mig understället. Så fryser typ hela tiden. Men vi har haft det jättemysigt. Vi fikade, gick runt lite och kollade och sånt här. Vi var även inne på H&M och Gina Tricot och bara kollade runt lite. Jag är så mätt efter fikan. Fortfarande. Jag hittade julklapp till Sebbe. Så den här ska jag köpa till honom. Får vi hoppas att han blir nöjd. Sebbe har stängt av alla lampor nu. Fick inte lov att vara tänt. Mycket dyrt elpris. Men jag kom på, alltså jag såg så här på Instagram. Folk som har målat sina fönster med filmjölk. Så jag vet inte. Jag ligger och funderar på om man kanske skulle köpa filmjölk och måla på fönstren på balkongen. Om jag kanske ska göra det imorgon. Antingen så blir det jättefult eller så blir det fint. Kanske. Mitt lilla larm ringde. Jag ska ta mina tabletter. Alltid klockan 6. Minipiller. Jag tar även D-vitamin. För att jag har D-vitaminbrist. Inte så himla mycket. Det har varit värre än något annat år. Då fick jag sån här D-vitamin på recept. Men den här gången var det inte så farligt. Det var bara lite lågt. Sen så tar jag sån här Silicea. Alltså jag köpte de här någon gång. För att jag typ ville ha långt hår. Alltså jag är ingen person som tror på kosttillskott och sånt här. Jag tror på att ta kosttillskott och vitaminer och sånt här om man har en brist på någonting. Eller till exempel D-vitamin för att det är lätt att få brist på det när man bor i Sverige. Under vinterhalvåret. Men annars tror jag liksom inte på att man ska proppa sig full med massa tabletter när man inte behöver dem. Men de här har jag köpt någon gång så jag bara tar dem för att de var dyra och jag har dem. Sen ett tag när jag var astrött hela jävla tiden så bara jag försökte hitta olika saker som skulle göra mig pigg. Som typ koffeintabletter och sånt här. Men jag reagerar inte på koffein överhuvudtaget. Men jag köpte också magnesium så jag har kvar de här så jag tar dem. Onödigt och slösa. Så egentligen det enda jag behöver är ju D-vitaminen för att det hade jag ju brist på. Men det ska nog vara återställt nu för att jag har tagit dem länge liksom. Men jag fortsätter att ta dem under vintern. Man ska egentligen ta vissa av dessa med måltid men jag orkar inte. Men jag måste ha ett alarm. Alltså varje dag klockan 6 har jag ett alarm på att jag ska ta mina minipiller. För annars kommer jag inte ihåg att ta dem. Liksom jag glömmer till och med att ta dem när jag har alarm. För att jag typ stänger av alarmet och sen glömmer jag bort att ta dem. Alltså jag kommer inte ihåg någonting. Jag är så dålig på sånt. Jag sitter och planerar lite inför morgondagens handling. Jag ska ju väcka Anna imorgon. Jag tror nog jag ska göra så att jag ska åka till affären direkt när de öppnar. ICA Maxi öppnar 7. Och Lidl öppnar 8. För alltså jag pallar inte vara i affären när det är massa människor där. Det är så jävla jobbigt att handla när det är andra människor. De är i vägen. Man ser inte grejer. Jag hatar det. Ni ska ju få hänga med när jag handlar. Så ni missar det inte. Men jag tror jag har skrivit hela inköpslistan färdigt i alla fall. Alltså vet ni vad jag kom på nu? Bara för att jag satt och såg min sån här att göra-lista. Tvätta. Jag startade tvättmaskinen för flera timmar sedan. Jag har helt glömt bort det. Alltså det luktar inte konstigt. Så jag tror det är lugnt. Jag ska bara slänga in det i torktumlaren.
Jag tvättade ju också svampar och wettexduken. Men de här torktumlar jag inte. De torkar ju liksom av sig själv, så det spelar inte så stor roll. Vi ska äta middag nu. Vi har lite matlådor som vi ska värma upp. Ja, vi ska värma upp två matlådor. En vanlig fråga får man tåla. Om du har ett äppel, vill du dela den med mig? En tutte. Äppel? Ja. Ja, hej då. Nej, det brukar jag hålla på den länge så. Alltså tiden bara springer iväg idag. Klockan är redan 8:30. Och jag går inte och lägger mig jättetidigt. För att det känns onödigt, för att jag behöver inte göra det. Alltså fuck vad mina ögon bränner ojämna. Denna bara. Hallå. Jag har sett ut så hela dagen nu. Nej, men jag vill inte gå och lägga mig allt för tidigt. För liksom jag ligger ändå bara i sängen och bara. Alltså det är ju heller inte bra att bara ligga i sängen och bara jag ska somna, och så gör man inte det. Men jag försöker ju gå och lägga mig vid 10. Jag försöker somna vid 11. Så det är snart dags att gå och lägga sig. Jag ska ändå upp ganska tidigt imorgon. Jag tänkte att jag ska vara på maxi typ vid 7-tiden. Kanske inte exakt vid 7. Kvart av 7. Någon gång där. Och så hoppas jag på att det inte är massa folk. Så jag kan handla i min ensamhet. Jag ska bara duscha och tömma kattlådan nu. Sen ska jag gå och lägga mig. Så jag tänkte säga hej då till er. Jag hoppas att ni har tyckt om den här vloggen. Ni får ha det så jättebra, så ses vi imorgon igen. Hej då. It's the season for all time.